en spännande bok, en brasa och en Marabou mjölkchoklad inom räckhåll. Borta! Stulen! Ingen får lämna rummet. Vem sa det? Jag som ska lösa mysteriet med den försvunna chokladkakan. Sherlock! Holmes! Och ni, doktorinnan Watson, är det sant? Neka inte, allt ni säger kommer att användas emot eder. Här är en ledtråd. Det är ingen tråd, det är ett papper. Beskriv dyrgripen. Den är alldeles ljust, chokladbrun, en härligt tjock kaka. Det kan aldrig ana. Den är fördubblat god. Här ligger en pipa. Nej, det är min. Fördubblat god, aha! Så gott smakar bara. Hemligheten ligger i Marabou-chokladens underbara kvalitet och i de tjocka kakorna. Det är därför som folk som förstår sig på choklad alltid väljer ni vet. Och tjuven måste alltid vara en riktig finsmakare. Ni har rätt, doktorinnan Watson. En riktig Marabou-mjölkchokladist. Aj! Med det här strået har jag löst mysteriet med den försvunna chokladkakan. Förövaren heter... Yvonne. Och Sherlock Holmes skulle just berätta vem som hade ätit upp min marra. Nej, men titta, det var en sanddröm. Yvonne, jag kan lösa mysteriet med den försvunna chokladkakan. Du har ätit upp den. I sömnen. Ja, visst, men Marabou mjölkchoklad är ju en dröm. Mm. Slutet gott. Fördubblat gott. Mm.